Igen, vi har ju gjort en bra bit på vårat spel här så vi tar väl och fortsätter. Det jag vill göra nu är förbereda lite grann för att kunna göra olika levels i det här spelet. För Det är ju det, är det som spelet går ut på. Vi ska kunna hoppa igenom en level och komma till nästa level och så vidare. Det är därför vi döpte den här första leveln till level 1. Och jag tänkte dessutom visa hur lätt det är att göra nya levels när vi har gjort grundplåten till det här spelet så bra som jag gjort. Det vi behöver göra är att göra färdigt den här leveln och då tänker jag inte på att vi ska göra färdigt så att leveln blir bra utan vi ska helt sonika ta och lägga på saker och ting i våran hierarchy som gör att det här blir lätt att kopiera upp senare. När vi kommer fram till målsnöret så ska vi hoppa fram till nästa level men det är ju såvida jag vet ingen som har skrivit det där nu så det får vi väl vi ta och göra själva antar jag. Alltid ska man göra allting själv. I vårt spel så har vi en dörr. Där har vi dörren. Väldigt långt bort då har vi dörren. Jag vill flytta dörren närmare nu när vi håller på att prova. Jag sätter dörren där exempelvis. Så. Våran dörr som vi har här. Jag zoomar in så vi ser alltihopa. Dörren har vi inte taggat till någonting. Dörren vill vi tagga som finish. Så finish råkar faktiskt vara en av de fördefinierade vi har. Så jag markerar dörren som finish. Och precis som med coins så måste jag trycka på apply-knappen för att den här förändringen ska slå igenom och gälla alla saker som vi kan tänkas ha i våran prefab. När man går på den här ska någonting hända. Vi testar. On-trigger enter 2D är den funktion som vi håller på att greja med. Jag vill kunna använda scener i den här för att kunna ladda in nya scener eller nya levels som vi också kallar det. Så det vi gör i den här är att lägga till möjligheten att kunna göra, hantera scener. Allt sånt där finns lagrat i Unity Management. I den funktionen finns allt som har att göra med scenhantering. Jag har skrivit här vad som ska hända om vi kommer på ett coin. Och det vi vill göra nu är samma sak fast om vi träffar på dörren. Så. Om. Vi träffar på dörren. Alltså om other. tag och taggen som vi träffar på är finish. Då ska någonting hända. Då vill vi nämligen se vilken level vi är på och hoppa vidare till nästa level. Så för att testa det där om det funkar så kan vi väl börja med att skriva ut en eh, liten, eh, liten debugutskrift. Dörren är träffad exempelvis. Vi rensar vår konsol. Trycker på play. Och tar nu och promenerar. Där försvann myntet. Vi fortsätter promenera och håller koll här nere i hörnet. För att. Där träffade vi på dörren och felutskriften eller debuggutskriften Dörren är träffad. Dök upp strålande. Då har vi märkt att vi träffade på dörren. Eftersom det som vi triggade igång på var ju att om vi träffade på någonting som var taggat som finish, då skulle vi skriva ut det där. Vi vill hoppa till nästa level. Hur gör vi då det? Vi behöver då kolla först och främst vilken level vi är på. Scene management sa jag att det hette. Hur fungerar det här med Scene Manager? Vi kan alltid markera ordet och öppna dokumentationen för det där. Nu råkar jag veta att det funkar på det sättet att vi frågar eh, Scene loaded. Nej, förlåt. Vi gör på det jobbiga sättet. Vi går och tittar på dokumentationen för det hela. Scene management. Hur fungerar det där? Ja, det är ju någonting med Scene load som jag vill göra. Vi kan väl titta på hur det där fungerar. Jag vill kolla vilken level som vi är på. Ctrl-F ska vi trycka på. Loaded Ja, här finns massa saker som har med loaded att göra. Scene loaded, ja. Det där verkar vara någorlunda rätt faktiskt. Vi behöver ta reda på vad heter den scenen som vi för tillfället har laddat in? Någonting med loaded level vill vi ha in. Get scene by name. Ja, det där skulle ju faktiskt kunna funka också. Get scene by name. Vi testar den där. Hur funkar den? A reference to the scene if valid. Så. Vi frågar helt enkelt vad heter scenen som vi har laddat? Vi testar att använda Get scene by name. Kopiera det där. Tillbaka till editorn Och eh, vi kan väl ta och skriva ut det där helt enkelt. Vi skriver ut Kolon. Eh, och det vi vill skriva ut är scene name. På det där sättet. Nej förresten. Get Active scene heter det Då har jag. Get active scene. Name Så. När vi kommer fram till dörren så borde det förhoppningsvis, förhoppningsvis stå namnet på scenen vi är ute efter. Tar och rensar lite i konsolen och testar det där. Gå, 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 kommer fram till dörren och det står mycket riktigt scen kolon level 1, det vill säga namnet på den scen som vi för tillfället var inne i. Sådär. Eh, vad vill vi då ska hända när vi kommer fram till dörren? Ja, vi vill ju inte skriva ut ett debugmeddelande. Det vi vill göra är ju att kolla om det här namnet på den här scenen som vi är inne i är level ett. Skulle det vara så att vi är inne i level 1 då vill vi ju helt sonika ladda in level 2. Vi ser om mina måsvingar stämmer. Ja. Lägger på en liten sån här också. Så. Om det är level 1 som vi är på då vill vi säga till våran scenmanager att ladda in en ny scen. Och den här nya scenen som vi vill ladda in har då namnet level 2. På det här sättet. Om den aktiva scenen var level 1 så hoppar vi till level 2. Och Nu gör vi det här några gånger till. För om vi är på level 2 så ska vi hoppa in på nästa level och så vidare och så vidare. Ettan hoppar till tvåan. Är vi på tvåan hoppar vi till trean. Om vi är på trean hoppar vi till fyran. Och är vi på level 4 så hoppar vi till level 5. Så där vi, vi kan förbereda här i alla fall för, för att göra fem levels i vårt spel. Sen hur sen många levels som man faktiskt använder sig av, det, det kan man ju fundera på sen. Men vi har i alla fall förberett för fem levels här i vårt spel. Så vi hoppar tillbaka till Unity. Vi har nu förberett i kod för att göra de här. Men eh, vi är ju inte riktigt färdiga än så länge. Jag vill ju skapa lite ordning i min hierarki här för att på ett smidigt sätt kunna skapa nya levels. Jag vill när jag gör en ny level bara kunna klicka och pasta in massa saker som ska vara färdiggjorda. Jag börjar med dörren här till exempel. Den dörren vill jag ju ha längre bort. Ungefär så långt bort som leveln ska vara ungefär. Jag vill komma tillbaka till min gubbe igen här. Så, vad vill vi då ska... Hur vill vi då skapa ordningen här? Ja, skapa ordning det kan vi lätt göra med ett nytt tomt spelobjekt som vi resettar och döper till eh, Grafik exempelvis. Döper till grafik som jag sa. Gjorde du inte det när jag sa det? Sådär. I grafiken skulle vi nu kunna dra in lite saker som vi har i grafiken. Vad är det för någonting som vi har här? Ja, exempelvis så kanvasen och eventsystemet är ju grafiksaker. Eh, Himlen och marken är grafiksaker. Vi skulle kunna dra in kameran och vårt ljus också i grafiksaker så vi mer eller mindre lägger allt som är speciellt för spelet i grafik. Så kvar har vi coin, träd, busk och så vidare. Så det där är ett sätt vi kan börja på och få lite ordning på det här. Eh, våran spelare kan få ligga utanför här. Men... Eh, Träden och buskar och sånt där. Det där vill jag ju ha lite bättre ordning på. För vad det lider så kommer vi ju ha flera stycken här. Så jag tar och skapar mig en ny, en ny tomt spelobjekt. Som vi kallar för eh, Mina... Vad ska vi dra till med? Mina buskar. Vi ska göra för allihopa tänkte jag. Mina buskar. Jag kan ta och duplicera den där. Och kalla den för mina... Vad är det mer vi har? Vi har buskar, vi har murar. duplicerar den där. Mina points. Där, nu har vi flera saker som vi behöver. Vi skulle nu kunna ta bort originalgrejerna som vi har lagt här lite utanför. Eller ja, de stämmer ganska bra med vad de är. Vi drar våra murar in i mina murar. Träd. Träd? Ja, det var ju faktiskt en grafiker. Den ska ju finnas i början på varje bana. Så den drar vi in under Grafiksaker. Där får den ligga. Eh, buske har vi och även en för också. Mina coins. Så nu har jag då skapat mig. Eh, om vi vecklar in de här. Jag har mina buskar, mina murar, mina coins. Dörren. Det är också en grafikgrej. där lägger vi undan där. Så jag har min spelare och mina grafiksaker. Eh, och det är det jag kan helt enkelt kopiera till nästa level. Eh, mina coins och murar och buskar och sånt där. För att göra det här riktigt smidigt så skulle vi faktiskt kunna ta bort murarna som vi har och eh, buskar och grejer. För eh, nu är den här leveln helt enkelt klar. Mer saker än så där ska det inte vara i en tom level. Nu har vi förberett allting på ett strålande maner här. Jag vill kunna använda det här spelet också så jag går in under Build Settings. Och i Build Settings så lägger jag till den här scenen som vi har framför oss. Level 1 heter ju den. Den här Samplescenen behövs ju inte. Den har jag tagit bort så jag tar även bort den där. Så i min bild nu så finns Level 1. Kan stänga den där. Och spara. För nu har vi gjort färdigt allt vi behöver. Nu kan vi sätta igång och göra Levels på det här. Vi har förberett en hel del. Vi har gjort skript som kollar om vi når dörren. För om vi når dörren kollar vi, är vi på level 1? I sådana fall så hoppar vi vidare till level 2. Om den aktiva scenen är level 2 så hoppar vi vidare till att ladda in level nummer 3 och så vidare. Det är det som vi har skrivit till i vårt spel än så länge. Så om vi tittar på spelet som vi har så har vi nu gjort ordning i vår hierarchy på ett sånt sätt att det blir ganska enkelt för oss att lägga till nya saker i vårt spel. Vi har döpt det här på ett rätt sätt så nu kan vi faktiskt sätta igång med lite level design men det tänkte jag vi tar och gör i nästa del.